Vilken gös och vilka kvällar. Vi är mitt i sommaren och jag och Nellfors är ute och trollar gös. Ett otroligt spännande fiske med stenhårda hugg och pigga fiskar. Häng på så visar vi hur vi gör när vi trollar gös. Nej! Ah! Så har vi 84 centimeter. Sådär. Nu är vi på plats, Mogge. Yes. Spöna är ute och ja, klockan är snart 7:30. Ja. Och vi kommer köra hela natten. Precis, börjar skymma på. Vi befinner oss på en klarvattensjö med ganska varierad struktur. Vi har ett djupare område med en stor stenplatå runt omkring, grundtoppar, mycket betesfisk, mycket gös. Så vi hoppas på att det blir action ikväll och i natt. Ja, natten speciellt. Jag menar, gösen är ju känd för att äta i skydd av mörkret också och kunna gå upp lite grundare i ytan och jaga. Precis. Så nu innan det blir riktigt mörkt, då varierar vi vårt betesval egentligen och fiskar från uppe i ytan med Rapala original, 18 cm, som går på runt 2 meter, och sen fiskar vi djupare och djupare med Scatterwrap Husky, en riktig gösmagnet som har fångat otroligt mycket fisk. Mycket snack om just Husky, alltså under många år bland gösfiskare överlag. Ja. Och ett fantastiskt bete. Och sen så på djupet så söker vi av med en Husky Deep på varje sida. Då. Så att lite olika färger, lite olika djup, försöka hitta vad som funkar för stunden. Ja, och vi får hoppas att vädret är med oss. Det har ju varit, i bergen har det varit relativt mörkt. Vi har upplevt lite åska, men det har inte kommit över. Och så vi hade till och med lite hagel en stund. Där, ja, men det ser ut att mojna i alla fall på kvällen, och jag tror att det spricker upp sen vid gryning, så kommer vi få en riktigt fin soluppgång i alla fall. Det får vi hoppas. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Släpp den. Jag tror han är på. Han är nog ingen stor i alla fall. Annars är det en lilling. Jag vet inte vad vi har på det här spöt. Här kommer han. Vi krokar av den här lite snabbt. En liten krabat. Förmodligen en liten fin göshane. De är vackra. Verkligen. Ja, superfina. Det är ett jäkla spännande fiske. Det är verkligen ett fiske som passar hela familjen ut på sommaren. Jag brukar ta med min dotter ut på gösfiske, och det är ett jäkligt behagligt fiske i alla fall. Och det är som sagt, det är superroligt. Ja, det är spännande. Släpper vi tillbaks den här. Och hopp. Deepen precis i propellersprutet. Där har vi en härlig sommargös i nästan storm. Klippt en orangegul djupgående Rapala Husky Deep. Beten kan ju vara en sån grej som är jättesvårt att välja. Jag vet när jag började för 20 år sedan att trollingfiska, så fick man testa sig fram en massa. Jag tänkte att jag skulle passa på att ge 3 tips på beten som täcker de flesta situationer. Från ytligt fiske till det lite mer djupa. Och den mest klassiska av alla gösbetenas fader i princip, det är ju Rapala original 18 cm. Ett bete som har fångat mer stor gös än något annat. Fick jag välja ett enda bete att fiska gös på, så skulle det vara det här. Sen kan man ju inte undgå att plocka fram Scatterwrap Husky. En 13 cm bete som via den här scatterlippen får en väldigt oregelbunden gång.
Betet går precis som en skadad fisk, sticker ut åt sidorna och försvinner. Triggar både gös, gädda, även lax om man vill testa det. Den tredje och sista, en djupgående deep down husky jerk. Ett bete med en stor sked som gör att den här simmar långt ner i djupet där gösen ofta håller till. Jag vet att det finns en del som upplever att flätlina tjuvlöser i linutlösarna. Och då finns det egentligen två lösningar på det. Antingen att man kör en grövre dimension, kanske överdimensionerar nästan, vilket jag föredrar. Eller att man lägger linan i en loop i linutlösaren. Alltså precis som vanligt, längst in och sen ett varv till och igenom. Då sitter den mycket stadigare men löser ändå enkelt ut när fisken hugger. Det finns en uppsjö av spö och rullar på marknaden. Det vi använt oss av under göstrollingen nu de här dagarna. Vi kör ett 8,6 fot spö. En rulle med räkneverk. Och det har hjälpt oss hålla koll på släplängderna så vi vet ungefär hur många meter vi släpper ut då. Ofta så kör vi spöet längst ut med längst lina och så vidare så jobbar vi oss inåt då. Har man inte en rulle med räkneverk så är det faktiskt ett riktigt bra tips. Det är att hålla koll på slagerna på linspridaren. Enklast, ta spöet, gå ut på gräsmattan hemma. Så räknar du, dra ut linan och så ser du ett slag vänster till höger på linspridaren och hur långt det är. Då vet du, när du är på vattnet sen så släpper du ut, då vet du ungefär hur långt det är. En generell räkning brukar man säga att 5 meter per slag ungefär. Så det är ett bra tips att ta med sig. Med ett par mindre gösar upp känner vi oss nöjda med eftermiddagen och början av kvällen. Vi beslutar oss hastigt att göra en kort förflyttning och trailar om. I hopp om att den större gösen simmar i nästa valda sjö. Än är det inte becksvart. Vi har ju ljus kvar innan solen går ner här. Så det blir spännande inför natten. Vi har tagit med oss lite LED-lampor och så. Det blir första gången som jag kommer filma med lite LED. Så ni får väl ha lite överseende ifall det blir alldeles för mörkt. Men ljudet blir förhoppningsvis bra. Så lyckas vi kroka en fin nattgö så hoppas vi i alla fall att vi kommer kunna se någonting. Ja, vi är några timmar in nu i fisket. Vi har haft någon smäll redan också, Mogge. Absolut. Vad tror vi? Jag menar, om man inte är jättehemma på göstrolling, kanske vill prova på det. Ta med familjen ut och sådär. Har vi några grundläggande grejer, några tips vi skulle kunna dela med oss med? Ja, men om man börjar med att försöka hitta någon form av struktur, en grundtopp eller så i vattnet och fiska där omkring. Eller i anslutning till den djupaste delen av sjön. Någonstans där brukar man kunna hitta gös. Ja, och jag menar, ett ekolod är ju ett föredra. Det blir ju väldigt enkelt, eller enklare åtminstone, att hitta djuperna och strukturerna. Ett digitalt sjökort, alltså på en plotter, är ju ett jättebra verktyg. Absolut. Och där är en grej som jag använder mycket av, att så fort jag får ett hugg så markerar jag det som en waypoint i plotten för att sen kunna hitta ett mönster. Jag har några sjöar där det aldrig hugger gös på djupare än 10 meter. Sjön är mycket djupare, men de jagar alltid grundare än 10 meter. Och till slut när jag satt massa sådana waypoints, då ser jag ju mönstret enklare. Jag menar, har man inte möjlighet då till ett ekolod så är ju faktiskt internet jättebra hjälpmedel. Absolut, det finns massa gratis appar och sådär också. Ja. Så att det finns alla möjligheter. Så att utnyttja tekniken, helt klart. Ja, absolut. Inte mer än börja prata om och laga kvällsmat så högg det. Det brukar vara en klassiker. Man har hällt upp kaffekoppen så kommer hugget. Man ser det lite tyngre ut i alla fall. Nej! Nej! Ah! Släpp det. Ja, you win some, you lose some. Där hade jag gärna sett. Men det är väl någonting på spåren i sig. Guld. Gyllene gryningsgös. Med jämna mellanrum så plockar jag in och kollar över betarna. Kanske byter ut det mot något annat.
Men framförallt så vill jag se så att det inte har fastnat något skräp på krokarna så att de simmar som de ska. Och när jag ändå gör det och det har blivit så här mörkt så passar jag på att sätta på en lysstav på paravanen. En smidig liten sak som man bara knäcker så här, skakar den, så kommer den bli självlysande och då syns det jättetydligt ute på paravanen om det hugger, den backar eller sådär. Så att, dessutom så är det så att om man skulle tappa den här i mörkret, den är lossad från linan, då är det nästan omöjligt att hitta den. Men med en lysstav så har man chans. Ytterligare en grej med att byta beten ofta, att det händer grejer i vattnet, det är att gösen bitvis verkar bli intresserad av att den här surfar hem i ytan, eller det händer lite grejer. Det är inte helt sällan som precis efter man har bytt ett bete eller lagt ut samma igen som huggen faktiskt kommer. Så det gäller att vara lite aktiv. Mm. Vi hann precis i alla fall käka upp korven. Det som oftast brukar komma mitt i maten blev ett eftermaten-hugg. Men ja, ni fick inte vara med under drillningen för gösen hade trasslat in sig i de andra 2 spöna. Men han ligger i hoven i alla fall. Liten tjockis. Härligt. Riktigt fin nattjägare. Jajamensan. Och spännande är det. Alldeles tyst och krusar bara lite på vattnet. Och det här är jättespännande. Precis i anslutning till en grundkant så såg jag hur spöet bockade och paravanen stannade upp. Han klippte jag tror att en Rapala original 18 som gick där ut, om jag inte minns helt fel. Nej, klockan börjar närma sig 3 och det börjar ju bli lite ljusare igen. Ja, gryningsljuset kommer så sakta smygande. Och där. Oj. Ja, en jättevacker fisk. Helt klart. Ska han få simma tillbaks? Jajamän, det släpper vi. Känns som en bra gös. Ingen jättestor fisk, men helt okej. Scatterwrap Husky silverblå. Skördat ännu en gös. Ett riktigt bra bete. Vackert guldfärgad gös kring 3 kilo skulle jag gissa. Faktiskt inne på lite grundare vatten än vad jag trodde de skulle stå. Så att man ska inte dra sig för att söka dem inne på lite grundare vatten. Ja, 3:30. Pang. En riktigt fin gös i hoven har jag. Vi har fått krångla lite med att ta upp lite spön och trassla ut och greja, men ja, den här är riktigt fin. Jag ska faktiskt väga och mäta den. Oj, kolla. Vilken gös. Scatterwrap. Ja, det funkar riktigt bra. Nej, shit vad glad jag är. Se då. Hur lång den kan vara. Ta ett litet snabbmått. Får bli ett litet. En 85. 85. Ta en snabb vikt då. Får vi se. Systemet har jag ju visat många gånger när vi har kört gäddar. Funkar ju absolut lika bra på gösen. Både vågmattan och RCD utdragbara mätaren.
5,91. 5,91. minus 6 då. Den brukar vara 0,4 va? Ja, det kan nog stämma. 0,4, 0,3. Ja, vi får kolla. Ja, men den är 5,5 i alla fall. 5,5 någonting. Ja. Åh, titta. Vilken gös. Så har vi 84 centimeter. 85. 85. Ja, shit. Vilket gösfiske, Mogge. Ja, det är fantastiskt. Häftigt när de här kommer i mörkret också och klipper på. Verkligen. Gryningsfisket fortsätter och vi lyckas landa ytterligare några mindre men fina gösar. Samt några små arga gäddor. Det har varit magiska månader och underbara vyer på vattnet. Ett otroligt spännande och rofyllt fiske efter vår svenska gös. Ja, vi sitter i bilen på vägen tillbaks och vi har 40 minuter innan vi får gå och lägga oss, Mogge. Ja, det ska bli skönt. Efter ännu en lång natt så tror jag att vi båda kommer somna tämligen enkelt. Ja, det tror jag också. Jag är riktigt trött och sliten. Men som sagt, det har ju varit fantastiskt roliga dagar. Ja, verkligen. Kronan på verket tycker jag, ditt nya PB på gös och fantastiskt fin fisk. Ja, en jättefin fisk. Alltså, det är superroligt, verkligen. Som vanligt, tack så jättemycket för att ni har hängt med under de här dagarna. Och ja, hoppas ni tyckte att det var riktigt skoj och även lite lärorikt kanske. Vi har ju bjudit på lite tips och tricks. Så får vi se vad vi hittar på i nästa vlogg. Då syns vi då. Tack. Hej!